själv. Vad skulle du säga om det? Vad tycker jag det ska göra? När man gör de här grisarna, då börjar man med en klump på detta sättet. Sen brukar jag banka den lite grann, daska till den så här så vi får den i grisformen. När vi har skurit upp ändan på den på detta sättet och fått den att bli glad, då sätter vi ett äpple i ändan på den, så där. Sen tror jag att jag lånar en skinka av dig, därför att skinkan är lite svårare att göra än den andra. Jag tar av min bakdel på den grisen, jag sätter dit en färdig sån där, så. Så, ett par öron pryder alltid en gris och en liten svans på slutet har vi redan. Och där, ni ser så snabbt och lätt jag tillverkar en sån där gris. Vad tycker du om den? Jag tycker den är väldigt fin. Ja, ett intressant ställe där värmen sprider jul. Det här är Kurt Olsson, tillbaka till Kurt.